Hejsan allihopa! Idag tänkte jag att ni skulle få följa med på en promenad. Jag och Donna har inte varit igång så mycket, men det tar vi mer om sen. Vi går in i stallet nu, tycker jag. Aj! Fick stöt. Okej, jag har flaska med mig. Det har bara tagit ungefär 1,5 år för mig att ta med en flaska som funkar bättre till pälsglansen. Så äntligen fick jag med mig. Ser man än idag? Tror inte än. Hej, rätt så tomt. Men först och främst nu så tänker jag mocka och fixa allting som ska fixas. Då när hon får bara morötter och mineraler just nu, får hon få mer grovfoder istället. I och med att jag inte rider så mycket och har hållit igång henne, så tycker jag att hon får lite morötter som gott är gott. Yes, då var jag färdig med mockning och skötsel. Jag ska bara lägga lite hö i en hög här där jag binder Donna. Och så brukar jag låta henne stå och tugga lite medan jag borstar henne så. Vi går och hämtar henne nu. Kommer jag störa dig mitt i maten, du mögelgris. Ja, mögelgris. Ja, jag luktar morot, va? Luktar morot. Ska tyvärr ta dig nu, du. Hej, Frostis. Hej. Kan du på denna? Kom igen. Enhandsfattning. Smidigt. Så dammig så det blåser ögonen när jag ska ta på henne. Ja. Vi går in. Som ni såg i förra videon så hade ju Donna rymt, hon hade hoppat ut över staketet där nere, eller under, eller hur hon hade kommit ut. Lille för stor efter, typ. Sen fixade hon som äger den lilla hästen så att staketen fick starkare ström och fler pinnar med fler trådar. Så nu har de stannat sen dess. Jag hoppas att det fortsätter så. Kom, Bunch. Vad ska du? Oj då. Där var maten. Du hade egentligen inte behövt någon mat nu. Du har precis ätit. Ser du? Jag och Donna har inte varit igång mycket nu på sistone. Hon har ju stått i flera månader för att jag har jobbat mycket. Och jag har varit så jäkla trött så att jag somnat på kvällen. Jag har inte orkat. Men när man då ska köra inom stallet direkt efter jobbet. Och man redan är jättetrött. Så orkar man inte rida. Då orkar jag bara precis gå in, mocka, mata. Ifall jag behöver borsta henne eller kratta hovar eller göra något sånt här så gör jag det. Och sen åker jag hem. Och så... Sen orkar jag inte mer. Men jag försöker kämpa ut när jag börjar promenera med henne. För att hon ska få lite motion. Det känns liksom så onödigt att rida. När man ändå inte har något mål. Man får inte ut något av det. Jag ska bara skritta runda. Då kan jag gärna gå så får jag också motion. Så därför så blir det mest stallmys nu. Ja, tills jag känner att jag orkar. Snart. Alltså jag känner faktiskt att jag börjar få tillbaka lite ork så. Men fortfarande väldigt trött och orkeslös. Så brukar jag dessutom, i och med att hon har mycket överskottsenergi, så brukar jag släppa henne lite i paddocken först. Och sen så ser jag, springer hon av sig, men annars så får hon i alla fall valet att hon kan göra med lite energi. För annars vill hon jättegärna bli rädd när vi är ute och går. Och jag tycker inte det är jätteroligt, så att jag låter henne göra av med det hon har, och sen går vi. Men hon är väldigt snäll annars. Det är bara att hon är lite pigg när man inte rider. Eller hur, Duns? Ja, eller hur? Ska man behöva, va? Ska man behöva gå ut ur sin hage? Ska man behöva låta bli äta?
vi inte lämna maten nu när vi ska gå ut. Nej, eller hur? Ja, som sagt, jag brukar släppa henne lite i paddocken innan. Det är mest bara för att om hon har mycket överskottsenergi så brukar hon springa automatiskt. Hon har inte haft sådär jättemycket nu, men hon blir lätt typ rädd. Bara sådär helt plötsligt när man, det kommer något litet. Hon har inte lyckats kasta av mig genom att vara elak. Men hon brukar försöka skrämmas lite sådär, hoppa till, springa iväg, flyga åt sidan. Speciellt typ här nere. I det hörnet i paddocken och i det hörnet. Det är riktigt fruktansvärt läskigt. Så det brukar hon göra. Sen står hon bara här, glor. Ibland får hon så här riktiga seperik, bara kutar som en tosing. Och ibland så bara står hon och glor på mig. Eller som nu då, följer efter. Hon bara, nej jag känner inte för att springa idag. Hallå? Springa. Donna! Kom! Tjockis. Nej, hon är faktiskt rätt så lagom i hullet i år. Men hon behöver ju definitivt en väldig massa muskler. Jag börjar bli riktigt taggad på att komma igång. Jag börjar bli riktigt taggad på att rida och köpa grejer. På att bygga muskler. På att komma, alltså för mig och få tillbaka min kondis också. Jag börjar bli jättesugen med det. Och följer jag då får många kanske kolla på de här videosarna. Så är det ännu roligare att åka till stallet. Och göra alla saker om man vet att det finns en mening med det. Eller vad säger du Donna? Kom då. Ska jag springa? Hon verkar inte speciellt sugen idag. Vi går lite då. Ja, jag tittar på grimskaftet. Mamma, ta in mig. Pallar inte. Det är skittråkigt. Alltså, hallå, vad tänkte du att jag skulle stå här då? Kom, Finish. Kom, Finish. Jag vet att du kan. Och att du behöver det också. Får jag hoppas att hon håller sig snäll. Nu går det. Ja, det gör vi. Det finns ingen som ger mer motivation än när det är sol. Verkligen strålande sol som nu. Alltså jag blev så glad. Jag har sagt det i flera andra videor också. Jag blev så jäkla glad. Jag bara njuter. Nu vill hon äta lite. Vi brukar göra det nu när vi är ute och går. Så låter jag henne stanna så här tugga lite. När det väl börjar komma lite gräs så kan hon ju få i sig lite efterhand. Så hon vänjer sig. Eller hur det går. Ja. Kom nu då. Och stanna någon annanstans. Men som sagt, jag är ju verkligen hobbyryttare helt igenom. Jag har tränat dressyr för tränare. Jag hade planer på så här pay and ride och sånt. Och liksom, nu ska Donna, hon skulle lära sig en det ena, en det andra. I vissa fall, ena veckan så bara, men det är roligt med dressyr. Och liksom det här samspelet med hästen och... Ja, och sen nästa vecka så bara, nej men det hade varit roligt att köpa en västernsadel och testa västern och liksom lära Donna det. Man bara, kommer ingen vart, ställ går jag med min häst på en grusväg och gör ingenting av det. Men jag njuter i alla fall av att ha en häst. Men jag skulle verkligen vilja testa västern, alltså det enda är att jag, alltså jag kan ju ingenting om det, jag vet ju ingenting. Och det är så jäkla dyrt med tränare och det är dyrt med utrustning och det är svårt att få tag i tränare och annat i och med att ja, men det finns inte så mycket så att det är långt till allting. Jag är så bekvämlighetsmänniska. Det är därför jag aldrig har varit ute och tävla för jag är för bekväm. Det blir liksom aldrig att jag tar tag i det och nej det är jobbigt. Det är mycket skönare att bara rida hemma. Ja, nu ska jag nu då äta igen för att känna igen ett ställe. Jag brukar stanna här också. De är rätt smarta de där hästarna. Jag blir så jävla torr om de läppar. Kommer du bil alltså? Stopp! Det är konstigt att hästen ska behöva bli rädd innan folk fattar att de ska sakta ner. Fortsätta köra så släpet bara dadung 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 och då när hon börjar studsa. Och sen bara ojsan, oj hästen kan springa ut på min bil, jag får nog sakta in. Thank you.
Vi gick här igår på denna stigen också. Och så gick jag och tittade in i skogen, för jag har sett så jäkla mycket älgar nu på sistone. Och det var rätt så dystert väder då. Så gick jag och tittade in i skogen och tänkte bara, tänk om det står en älg och tittar på mig nu. Vad gör jag då? Det är en sak att sitta på hästen. För att då kan man ändå galoppera iväg. Så det är liksom min fara, plus att älgar, de bryr sig inte om hästar, för de är vana vid dem. Men om man går på marken bredvid hästen och du bara har grimskaft, grimma, ingen hjälm till exempel. Vad gör man om det kommer en älg? Och så gick jag där och tittade bara in i skogen. Varför är han? Tänk, så står han och tittar nu. Och så går vi förbi en jävla buske och det bara sprattlar till där inne. Och Donna blir skiträdd som flyger och lyfter. Jag blir skiträdd, hjärta bara upp i halsen på mig. Och så lite en fågel. Så alltså lite fågel som hoppar fram precis när jag gick och letar älgar. Man blev helt livrädd. Sen bara dudung, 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 dudung. Höll på hur länge som helst. Men det var roligt. Eller hur, Dons? Skitkul. Älskar sånt när det händer. Men minst en gång varje ridtur så behöver Donna bli rädd. Eller hur? Hon har bara fått för sig det liksom, att hon ska bli rädd. Så är det bara. Sen vad man blir rädd för är ju skitsamma. Jag har min bästa vän. Jag är så glad jag har min Donna. Om man känner sig ensam eller om man är nere eller ledsen, så kan man alltid åka till stallet och chilla lite. Blir man alltid glad igen. Kvittar hur... Oh! Där står rådjur borta. Jag älskar att se vilddjur. Jag blir alltid lika glad då. Jag är lite så andligt lagd också, så att jag tror på så här tecken och ödet och allt möjligt. Det var också en gång jag var ute och gick med hundarna. Kom ner en liten dal så här bakom vårt hus in i skogen. Och så tittar jag fram vid sjön, står där två tranor och bara oj shit, det är ju rätt så ovanligt. Och så på andra sidan står där två rådjur. Bara, två rådjur också. Och så tittar jag bakom rådjur, så står där två älgar. Så det står alltså två tranor, två rådjur och två älgar i samma lilla dal. Och jag bara, älskar, jag blev jätteglad, bara yeah. Så vi stod där och tittade hur länge som helst, bara tänkte också ut ett ställe jag kunde gömma mig om nu älgarna fick för sig att jaga mig. Man måste ju vara lite smart, va? Ja. Kom nu här, Dunsen, hon är ute på villovägar. Ska ut i skogen och vandra, tänkte jag säga. Nej, ska vi inte. Hon blev väldigt pigg. För det kom två bilar, så hon bara shit, det är ju jävligt läskigt alltså. Jag tror jag måste trippa på tå lite grann alltså. Sen vänder vi rundan hemåt nu också. Eller hur, Dons? Där kommer bil. Jag bara, nu jävlar hoppar hon i luften. Eller hur ser det ut? Det ser ut som hon är på väg upp i där. Så då var det vi tillbaka till stallet igen. Jag har lagt på Donna täcke och ska släppa ut henne. Och jag hade gärna haft henne utan täcke till exempel en sån här dag när det är så fint väder. Men det ingår inte här i skötseln att de tar av och på täcke, så därför blir det att hon får täcke på. Jag har ungefär 1,5 mil till stallet nu sen vi flyttade. Så det blir lite långt att ligga och köra liksom morgon och kväll och hålla på för att ta av och på täcke. Så att tyvärr, Donna, det blir inte utan täcke ännu.